Världsomfattande IT-attack. Sverige är ett av de länder som drabbats. Ännu en skjutning i Malmö. Andra skottlossningen på två dagar i staden. Jag hatar dig, din jävla idiot. Varför kramar du invandrare, din landsförrädare? Han slutar som politiker efter hat och hot, hör kommunalrådet i Aktuellt. Välkomna. Och som vanligt på fredagar så bjuder vi dessutom på solfilmen efter vädret.